annandag påsk idag. Och jag hoppas att du fortsatt har en fin påskhelg. Den har nog för många blivit annorlunda. Det blev inte som det var planerat och tänkt. Och vi är många som har fått fira påsk utan våra nära och kära omkring oss. I dagens evangelietext i Johannes evangeliets 20:e kapitel så berättas det att lärjungarna satt rädda bakom stängda dörrar. Än fast de hade sett att graven var tom så vågade de sig inte ut. Det var mycket som hade förändrats på bara några få dagar. Det var nog inte så här de hade planerat att det skulle bli. Men plötsligt står Jesus där mitt framför dem. Frid åt er alla, säger han åt dem. Och så börjar han visa sina sår. I sina händer och i sidan. Som för att bevisa att det är verkligen han som står där. Se, här är jag. Det är jag som är här. Den korsfäste Jesus är den uppståndne Jesus också. Och lärjungarna blir förstås jätteglada. För nu är Jesus med dem igen. Men Jesus vill inte att de ska sitta där inlåsta och rädda. Nej, han vill att de ska ut i friheten, ut i världen. Han ger dem fred och frid. Och den ska de ta med sig ut. Han sänder dem ut att förlåta och ge frihet. Det nya livet gäller inte bara Jesus, utan det gäller också hans lärjungar. Det är nu en tid då vi sitter hemma bakom stängda dörrar. Med oro och rädsla och mycket funderingar på framtiden. På bara några veckor så har mycket blivit annorlunda i världen och i våra egna liv. Det är knappast så här vi tänkte oss att påsken 2020 skulle bli. Men Jesus vill ge oss frid mitt i allt detta. Frid åt er alla, hälsar Jesus oss idag. Han vill dela vår oro och våra funderingar på framtiden och han vill ge oss hopp och frid. Och Jesus vill också sända oss ut till varandra. Att vi ska finnas där för varann på olika sätt, på nya sätt. Och det vet jag att det är många som gör redan idag. Men en dag, då kommer vi att kunna öppna upp allt det som stänger oss inne. Alla dörrar, alla förbud och alla gränser. Då kommer vi åter att kunna möta varandra utan rädsla och kunna ge varandra en kram. Och vi får jobba för att fridens och kärlekens budskap sprids då också. Att Jesus finns med oss då. Och vem vet hur nästa påsk kommer att se ut. Men en sak vet jag. Jesus kommer att möta oss då också. Och visa oss sina sår, så som man gör idag och de dagar som kommer. Thank you.
ber dig om allt vad vi av hjärtat önskar. Om allt vad vi behöver dag för dag. Om bröd på bordet, en god hälsa, om en trygg värld och ett beboeligt hem för varje människa. Vi ber om tillgivenhet och trohet från våra medmänniskor. Om kärlek från dem vi har kära. Och om fred och frid på jorden. Tack Jesus för att du är med oss dag för dag. Och vi ber. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder. Liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er sin frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn.